har LaxTon tagit sig tillbaka till Frammegården. Här var vi för 6 år sedan. Det är här inne på andra våningen. Vi spelar in de här barnrösterna som jag vet inte, den har lyssnats över, jag vet inte hur många som har lyssnat på den här. Ja, jag vet inte. Men det är ju faktiskt ett av de bästa EVP vi någonsin har spelat in när barnen säger men jag lovar förlåt. Alltså hjärtskärande EVP. Det finns andra EVP också som kanske hamnar lite skymundan egentligen. Vi har ju det där Egon Ögon som är i det här spinnrocksrummet. Och sen har vi det här skriket i dödskammaren också som är väldigt speciellt. De här hör inte vi när vi är på plats. Utan de dyker bara upp när vi går igenom alltså inspelningen helt enkelt. Som sagt, huset står här bakom. Vi kommer köra ett EMF-svep. Vi kommer sätta ut kameror. Vi kommer försöka återskapa det här scenariot så gott det går. Bara se om vi kan fånga de här rösterna igen. Om vi tar annars det med badbollen. Kan den åka ut igen? Jag tänker badbollen och jag tänker vi ska lämna någon form av diktafon sen över natten och se om vi kan dokumentera de här barnrösterna en gång till och kanske till och med få reda på, är de fast här eller vad vill de förmedla? Och det är väldigt många som har hört de här pianospelande som att någon plinkar på andra våningen och det är flera som har hört de här barnrösterna. Och framförallt de här stegen som också går på andra våningen. Så att det blir jätteintressant att se vad som händer nu. Och sen får vi känna då, hur känns det att vara tillbaka? Kommer huset välkomna oss eller inte? Sen hoppas man ju alltid att någonting ska hända här som vi aldrig upplevt innan. Det ser vi vid varje utredning och ja, men jag har förhoppning om att kanske någonting sker i natt och ikväll då. Men det är som Johan säger, han kanske vill uppleva det här igen. Jag vet inte, vill man uppleva det här igen? Vill man veta att de är kvar här? Jag vet inte vad vi kommer stöta på här. Nej. Jag menar, vi har ju också våran lilla gård, Borgvattnet, där vi har valten springer. Och det är, när han är aktiv, då drar det igång. Så tänk om han är här också, på något vis. Ja, vi får se. Men följ med oss på den paranormala resa genom Sverige. Då är vi inne i Frammegården, det börjar skymma ute och det är dags att köra vårat EMF-svep. Och jag känner direkt när man kommer in hit att den här känslan som vi hade när vi var här första gången är definitivt tillbaka. Man känner yrslet, jag vet inte vad du känner Niklas, om du känner typ samma eller? Ja, man är yr. Ja, och det där trycket som är här inne också, det är så kul att vara tillbaka här. Så tänker vi börjar med ett EMF-svep, vi går direkt in i det här stora vardagsrummet bakom mig. Och det är här också jag har hört någon som typ ropade till bakom mig och det är innanför det här likrummet som en av ljudtekniker blev dragen i sin luva också. Men jag tänker vi börjar gå in här och vi har med oss en tri-field-mätare och det här mäter ju som sagt EMF. Elektromagnetiska fält. Så får vi se om någonting händer här inne. Alltså man blir direkt yr när man kommer in här. Sen är det klart golvet är ju inte riktigt rakt, det ser vi ju. Men den här yrsel på mig så mycket om hur det var sist. Och ett element finns ju här men det ska väl inte ens vara påslaget. Så där har vi inga EMF-fält som kan påverka. De här dörrarna som sägs öppnas av sig själv i garderoben. Inget. Och här har vi det här, den här dörrposten där han blev dragen i ruvan. Och jag såg ju det här live. Ska vi testa om det kan hända mig då? Testa. Du som brukar dra folk i kläderna här, kan du göra det på mig? Kan dra i min luva eller min tröja. Inget. Ska vi gå in i det här likrummet då? Det var här man la sig när man skulle dö va? Ja. Men det där ser utbytt. Eller? Ja, jag vet inte. Hur det mörkare sig. Ingenting här precis. Men här har vi de här kläderna och det som rörde på sig. Eller det var här vid den här spisen vi hade det var något svart som hängde innan. Ingenting. Har just nu inga EMF-spikes alls faktiskt. Men vi går vidare till köket får vi se om vi får någonting här då. Här har vi en gammal klocka och en kassaapparat här. Ska jag prova att lägga den här? Jag testar. Om vi har någon med oss här nere som
Jag vill slå på den här kassamaskinen eller komma och ställa sig jämte mig. Kan du göra det nu? Se att den nålen rör sig lite till och från. På mätaren. Du kan slå ner den här grejen som är framför mig om du vill. Du kan ta på den, knuffa den. Har vi pappan som ställer in sina barn? Är du här? Eller har vi barna här? Kan ni komma ner? Finns det någon annan energi kvar i det här huset som vill ställa sig framför mig just nu? Har de ens att röra de här? Ja, det gör det. Så här får du göra i natt om du vill. 6, 6, 6. Varför gjorde jag 666? Jag vet inte. Det var konstigt. Varför gjorde jag så för? Det kan inte vara någonting på mätaren nu. Jag tänker vi går en våning upp då. Ja. Okej, då går vi upp för den här trappen till andra våningen. Det är det här de här barnen har slängts in. Och där har vi haft väldigt mycket med barnrösten när vi spelade in. Badbollen som åkte ut. Och ett jätteobehag. Och nu kommer det kyla här precis när jag står här. Ja. Det jag känner av här, kan du ställa dig mer framför mig i så fall? Ungefär som att någon öppnade ett fönster känns som. Ja, vi går upp här. Vänta. Det händer något här. Det händer något på mätaren här. 2. Nej. Det försvann. Något var framför mig. Den var uppe på 2,3 nästan. 2,5-3 nästan. Kan du komma tillbaka en gång till? Du som var här precis. Jag känner en kyla som jag står med handen i just nu. Det är som en koncentrerad boll av kyla precis här nu. Jag får hänga med uppåt och se. Står du här uppe och väntar på oss? Om du står här, kan du röra den här grejen jag har i min hand? Där igen. 1. Är du inne i det där rummet? Ja, det är speciellt det var här nu ska jag säga. Innan vi går in i det där ganska mörka rummet nu så tar vi det här rummet först då. Det var här vi var med Aftonbladets spökspecial. Ja. Med Frank och Aino och Annika var det va? Ja. De satt ganska länge i den här soffgruppen. Någon som är med oss här? Det är vi spelar in den här rösten. Ögon också. Just det, ögon eller Egon kom igenom här. Ja. Det var som ett skrik från det här rummet. Och väldigt högt. Ja. Här har de en till säng. Är det någon som ligger här? Ingenting. Då tar vi det här rummet som jag tror kommer bli mest intressant ikväll. Men även där nere tycker jag också att det är. Men här är det ju ett väldigt speciellt rum. Men jag just sa Tony, jag går till Night Vision. Ja. Så får du ha lampan bara. Alltså jag hade någon beröring på min hand här precis. Okay. Jag gick in i spindelväv. Kan du se någonting framför mig? Jag ser inget. Kolla på min hand nu. Är det någon spindelväv på min handflata nu? Eller så var det något som faktiskt rörde min hand här nu. Var det någon som rörde mig? Kan du ställa dig framför mig i så fall igen? Vänta, jag tycker jag ser spindelväv. Det är någonting, jo. Jag har något på triflemätaren ser jag. Jaha, okej. Vad bra. Bra, där har jag. Tack, då vet jag att det inte var någonting kring. Jag har det på mätaren. Ja, men det är bra. Man ska alltid dubbelkolla sånt här. För det var exakt som någon smekte min hand. Men nu såg jag faktiskt i min kamera. Niklas såg inte i sin kamera. Men jag såg att det blänkte till ovanför här. Finns Kerstin kvar här?
Första gången vi här kommer ihåg, då var det en gungstol som var precis här. Och då fick vi utslag på K2-mätarna. Här är ute Ouija-board. Jag kanske ska testa ikväll. Jag vet inte. Vill du kommunicera via det här brädet ikväll? Bakom dig. Hörde du? Nej. Bakom dig. Bakom dig. Det knäppte oss det som... Ja, men det är det som man svarar på om jag ska testa Ouija-boardet ikväll. Ja, vi går ner hit igen. Någon som sitter i den här gungstolen. Och här har vi garderoben. Eller skrubben, om man ska kalla det. Vinden. Kan någonting öppna den här haspen framför mig nu? Är barnen där inne? Eller är den här pappan kvar här? Jag går in och ställer mig då. Och se. Där hänger clownen också. Badbollar också. Finns det några barn här inne? Här är badbollar också. Måste vi testa ikväll igen. Finns det några barn här inne? Behöver inte vara rädd för mig. Jag är bara här och vill prata med er. Vi har ju hört er innan. Nu kan ni prata med oss igen om ni vill. Det är den här clownen också som rörde på sig. Finns någonting här med den här clownen? Ingenting just nu i alla fall. Men jag tänker som så, vi är nog färdiga med EMF-svepet nu. Vi fick en liten spike där vid trappen som jag tycker ändå var lite intressant. Att jag ändå kände av det innan det kom. Men annars ingenting just nu. Så jag tänker att vi sätter igång nya varningssystemet, sätter ut kameror. Ja, sen kör vi igång. Vänta, det är Niklas bara. Ja, det är tur att vi tar tagning här ute. Vad då? Jesus. Kameran nummer 2 blinkar till. Surfplattan byter läge. Nej, kamera 2 är den på övervåningen. Ja. Så Men, vi tänkte precis ta en tagning nu att vi är på väg in i huset. Ja. Men ska vi gå på och kolla där första? Nej, men vi kan ta, alltså... Jag blir bara såhär, shit, det hände ju en massa grejer och jag var ensam där inne. Ja, okej. Ni hade ju redan gått ut hit. Ja. Ja, men hur som, vi kör härifrån lite snabbt så går vi in då. För vi tänkte börja kommunicera med lite spiritbox och gå runt i hela huset. Ja. Men jag tänker så, vi går in direkt och så börjar vi köra där uppe. Jag måste upp och kolla på ja, men då kör vi. Ja. Det var här vi hade i trappen också, det här EMF-spiken. Är det någon som är här? Den här kameran blinkar till. Och Kinect gick ut läge, så jag ska kolla på den nu. Vad har hänt med den? Jag funderar om strömmen har gått där. Strömmen? Ja. Not powered, står det nu. Not powered? Nej, vi har tappat Kinecten. Efter det. Det är alltså strömmen som har gått, Tony. Det sitter ju batteri i iPaden. Ja. Så strömmen gick någonstans. Här uppe? Ja, från ingenstans där vi skulle starta. Men då måste har vi satt på rec på inspelningen nu? Det måste det ha fångats. Ja. Jag stod ju där och tittade så allting var rätt. Så allting var bra när vi skulle sätta igång. Så någon hög ström. Så vi måste hitta en säkring nu då. Du proppskåpet. Att det är på utsidan.
Ja, nu har vi ström igen. Nu är strömmen tillbaka. Tony går ut i proppskåpet, berätta vad du hittar. Jag öppnade proppskåpet som är på utsidan, så öppnade jag upp det och ser propparna där. Det ser ut som en leksaksfågel typ. En talgoxe heter det. Så att helt still, så bara lyfte och fick lampan. Kollade på mig så här, så jag flög iväg. Nu har vi allting tillbaka som det ska vara. Alltså, Ja, gå ner och släck igen. Då kan vi kort bara säga vad vi har här uppe nu. Vi har ju satt en PST på bordet på det här Ouija-brädet. Ja. Och den här tar ju statiska fält då, så den här kan vi aktivera igång. Så om någonting kommer in vid bordet så kommer vi se det. En PV som aktiveras sen in mot den här skrubben då, där barn är. Den där får du placera i garderoben. Jag funderar om du ska sätta den på metall. Når vi dit då? Nej. Vi får sätta den inne bara där. Sätter vi den någonstans där? Ja. Sen har vi PME. Sen har vi där Niklas Ronny nu en liten specialgrej. Precis, kom och kolla här. Så att jag satt den i en mugg nu. Så kommer vi då ställa den hit. Så Tony får sätta rörelsesensorn först. Sen ställer vi den här också på kanten här. Så får vi se om den här bollen då blir utsparkad härifrån igen. Jag sätter då den här mot clownen. Ja. För den sägs ju för att flytta på sig också. Hello, welcome. Och sätter vi den och sätter vi PMB också. Precis. Men nu står den i en mugg där också. Så... Nu testar vi ett experiment. Det här gjorde vi ju för 6 år sedan. Ja. Det var så allt började egentligen. Men hade vi den på tröskeln direkt. Ja. Vi ska prova det också tänker jag. Men vi provar med att den ligger i den muggen. Ja. Ännu mer solid så att säga i den här runda formen. Mm. Vi startar PMB:n också riktad mot där då. Jag lägger den upp på den. Om du går dit och står i dörröppningen och sticker ut den igen, frågan är om mitt namn. Så har vi Niklas nu. Det var ju ditt namn, Tony. Alltså vet du vad, det känns som att någon på pillar mig på armen. Alltså... Det är andra gången. Jag trodde först att jag bara tänkte att det här kände ju den här spindelvävskänslan innan. Men... Och det kommer jag ihåg när jag var. Men nu var det precis som någon kände mig här på... Det är någon som rör mig här. Kan du dra min tröja i så fall om det är någon som är här? Kan du säga ditt namn? Tony. Ta en Tony igen. Jag sa Tony igen. Jag tänker på han... Mats. Mats som var här. Han som har sin minnesfond eller minnesgrejer här. Just det. Han har vi ju träffat. Ja. Men han är ju... Ja, vi kan väl se. Ska jag fråga om det här då? Ja, gör det. För det här är skithäftigt. Det lät verkligen som det. Okej. Alltså det är 2 gånger han säger Tony. Heter du Mats? Stig in. Stig in. Stig in. Då kommer vi till dig här. Mats, är du här? Ja, jag vill bli som en kvinna. Mats, om du är i den här byggnaden, kan du säga hej till oss? Vad var det? Jag vet inte. Vänta. Märkligt. Ska vi testa igen då för att se? Det är det som är grejen. Vi gick upp hit. Vi har inte sagt att vi aktiverat grejerna på nedervåningen. Nej. Ska vi gå ner snabbt och dra igång allting där också? Ja. För allting är aktiverat här uppe nu. Ja. Så behöver vi grejer här uppe, då går vi upp hit. Ja. Och nu går vi ner till, vad heter det, dödskammaren där. Ja. Vi går ner allihopa då. Ja. Och här inne har vi också placerat ut grejer, men jag har inte hunnit aktivera dem. Då har du valt hit. Ja, det är rörelsedäckare till här borta. Ja. Och sen en PMB har vi också här borta. Men rörelsedäckaren här är igång, den har jag slagit igång. Då tar jag igång PMB va? Och den är mot den här så kallade likbädden där. Ja. Och nu står vi faktiskt i den dörröppningen där
ljudtekniken från spökjakt-bidragen i Ruva här. Jag gick och hämtade nu så vi har en PP också. Du har du här i handen också. Jag har Ghostboxen som jag kommer testa. Ja. Jag ska köra igång den. Vi testar den. Och så det här huset känns som att man vill vara tyst hela tiden. Man vill bara sitta och lyssna på minsta lilla. Jag vet inte vad det är för något. Det kanske är för att vi spelar in med barnrösterna. Att man gärna vill höra dem. Men vi måste ha igång apparater. Så jag tänkte, ska vi testa Ghostboxen här idag? Vi testar den här. Ska jag vet inte om jag ska gå in dit. Prova att gå in då. Ska bara starta. Du får gå in själv så väntar jag här utanför så kan... Ja. Är det någon som är med mig här inne nu? Det vibrerar hela det här. Det lät som ett ljud av en man. Sitter du vid det här bordet? Jag har spelat in när du skriker härifrån. Kan du skrika till mig? Får ingenting där. Gå in. Kvinnan som går in igen. Okej. Kan du säga ditt namn till mig? Rysningar från fan tycker jag. Ska jag komma in dit också? Vi tar spiritboxen. Vi hoppar mellan olika kommunikationer. Testa här igen då. Ta den. Vi har någon här så sätt dig i soffan också. Vem är här? Vet du om att du är död? Just det, Tony. Jag provar att gå ut. Kör den där. Så jag måste säga att du ska gå in igen. När jag går ut härifrån? Ja. Ingenting med sjuka rysningar när jag passerar. Jag måste gå in igen här. Kan du hålla fast min tröja när jag går ut härifrån? Du får en till chans på dig. Om du vet att jag ska vara kvar inne, stäng igen den här dörren framför mig. Eller om du vet att jag ska gå så säg gå. Jag skulle gärna vilja känna den där tröjdragningen. Alltså den var så tydlig när man såg på ögonskameran där. För han stod i något sånt här va? Ja. Och den kom ungefär så här. Ja, det blev som två, det blev som någon tog här. Lite så det blev en utböckning efter det. Just det. Jag för mig det var. Jävligt mycket spindelvävskänsla Ja. på händerna. Men jag tänker, ska vi röra oss uppåt i alla fall då? Mm. Vi tar med Ghostboxen och spiritboxen. Ja, jag har en flux i fickan också. Ja, och så får vi ställa oss lite tyst i garderoben också en gång. Innan vi går upp då, vi tar med oss lite grejer så vi är kvar där uppe en liten stund. Jag har tagit med mig den här statiska dockan, ifall någonting går nära så kommer ögonen lysa. Vi har triggerobjekt också. Den ska ut. Om någonting kommer nära och känner på den. Precis, temp ska också om temperaturen förändras. Vi kommer köra den här 360 av kärnan också. 2 fluxar tänkte jag. Placera ut dem på olika ställen. Ja, bra. Och jag har också Ghostboxen med mig. Jag har Obviousen med mig. Och där ligger en till flux. Innan vi går upp då, vi tar med oss lite grejer så vi är kvar där uppe en liten stund. Jag har tagit med mig den här statiska dockan, ifall någonting går nära så kommer ögonen lysa. Vi har triggerobjekt också. Den ska ut. Om någonting kommer nära och känner på den. Precis, temp ska också om temperaturen förändras. Har du någon doft där uppe? Har du det? Tyckte jag gick in i någonting. Vi kör tempskapet på den. Vad gör det? Så om Om jag... du har någon sån parfym, så damparfym, känner inte du det? Nej. Jag är ju lite förkyld också så. Ja.
Okej, stäm skåpen på dörren där. Gör den. Här kan vi aktivera en PRP som är på bordet också. Ja. Eller på bänken. Temperaturen sjönk här. Det är kallt. Ja. Bra, kom in till oss här. Då gör vi så här då. Kör lite mer. Nu försvann det precis. När Kom tillbaka. Är det barnen som är här som kan göra det där? Ni kommer ut, blinka till en gång till om det är barnen som är här. Som kommer ut från garderoben här uppe. Gör det kallare. Tack. Träff direkt. Träff direkt. Är det barnen som är här inne? Kan ni göra det en gång till? För det var 2 barn som var instängda här. Som ni ser nu så är en lampa tände sig direkt nästan. Och den där måste man komma väldigt nära ändå för att den ska ge utslag. Kan ni göra ett högt ljud någonstans? Jag aktiverar PMVn här igen på mig. Så vi kan inte fånga det stråket av rör. Ja. Vi sätter en nallen och vi sätter den här dockan här borta på bordskanten och så får vi se om någonting kommer nära den. Nu går PMV igång, kalibrera. Så om ni är där inne nu, sparka undan med bollen. Så om någonting då, det som precis hände innan den där lyser, för nu händer ju ingenting som du ser. Nu är det ju ingenting på temposkapen, inte kallt, inte varmt. Ingenting som indikerar på att det var någonting framför. För det som precis hände var att någonting kom från den sidan. Och då var det en vit lampa som lyste upp. Men det är det, när någonting passerade där, för det var rätt intressant. Vi hade det blåa utslaget innan att det blir svalare. Vi fick träff där också, men energin gick ditåt. Ja. Så vi ser om den går på nallen där, vore jävligt intressant. Om du kommer nära den här nallen nu och rör den. Eller ta på den, eller knuffa ner den så kommer det låta på det här sättet. De barnen som är här. Det känns som att vi går ner på knä lite grann. Gör det. Om vi har någon barn här, du behöver inte vara rädd för oss, vi bara kommunicerar med er. Och om ni är fast här och vi får reda på att det är så kommer vi se till att ni kommer härifrån. De barnen som vi spelade in här för 6 år sedan som sa men jag lovar förlåt. Kan ni komma in och komma tillbaka hit om ni är kvar här? Vi kanske inte hör det här direkt nu, men sen när vi lyssnar igenom det här så kommer vi höra vad det är. Blått. Nu kom det igen när jag bara pratar om barn här. Ja. Kom in hit. Får gärna ta min hand. Gå förbi det här som snurrar på golvet, det här blåa. Så vet vi att du är på väg mot mig. Du behöver inte vara rädd för oss. Vi har varit här innan. Jag känner att det blir kallare nästan. Ja. Och den nallen som är på bordet där får ni jättegärna ta i så fall. Stängde eran pappa in er i vinden? Stämmer det? Jag drar igång mobilisen nu. Du ställer så mycket frågor så Ja, om vi kan fånga upp dem. De barnen som vi spelade in de här rösterna på som sa med jag lovar förlåt. Finns ni kvar här? Kan ni gå fram till någon av de här sakerna som är på golvet? Eller är ni kvar inne i den här garderoben bakom oss på vinden? Angry camera. Arg på kameran? Arg på kameran. Okej, du vill inte ha kameramannen här eller kameran i sig? De kanske inte vill bli filmade. Om ni inte vill bli filmade, kan ni röra på någonting som är här uppe som inte brukar vara här? Det som åker runt här är blåa eller när nallen sitter där. Eller längre in har vi en järnpinne som sticker upp om du rör den. Trapped. Fångad. Fast. Ja. Nu behöver vi prata om garderoben kanske. Är ni kvar där inne i den här skrubben eller garderoben här på vinden?
Kan ni knuffa ner den där badbollen i så fall? Alltså, jag tycker det ser ut som en dimma där inne. Ser du det, Niklas? Ja. Ser det ut som att det är en dimma där inne? Till höger där eller? Vid dörren typ. Att det bara varit som ett moln där inne. Om ni är där inne, kan ni röra på den där clownen som hänger på väggen där? Kan ni få den att snurra till? Elias står. Elias stand. Elias står. Elias står. Är det han vi ser det? Är det det vi skuggar eller det gråa vi såg? Alltså, det var som en grå fogg som var vid dörren så här som... Eller så är det ens ögon som spelar en spratt alltså. Elias, om det är du, kan du sparka ut den där bollen åt oss eller stänga igen dörren? Det är så här. Jag tycker vi gör så här, Tony. Det är som du säger, man vill sitta ner. Ja. Jag har 2 stycken flux här vi drar igång. Ska du ha obviously på dig? Vi fann någonting. Okej. Men jag kör igång den så har jag den. Ja, det kan du göra. Jag ställer en flux här. Och det vi vet ju här, ett videoboard, folk har försökt söka kontakt. Här och då ja och nej frågor med den här gröna och röda. Så jag tänkte jag vill lägga in på varje sida så här. Så nu är de kalibrerade klar. Johan, bakom dig nu. Det är det rörelse. Någonting kom in precis när jag startade med fluxarna. Så någonting har då kommit in här. Om det är du, Elias, kan du gå förbi det här bordet och få någon av de här lamporna och lysa. Du kan svara då. Genom att få den här att lysa grönt betyder det ja och nej för rött. Så gör vi så, Tony. De där får stå där vid kommunikationen. Så sitter du och jag här. Sätter du här bra för? Ja. Testa det här. För det var ju här vi satt och provade att tända ljus. Kommer du det? Ja, just det. Men nu har vi igång lite andra grejer. PNB. Ja. Boll. PRP. Vi har en Ovlius. Vi har fluxarna. Vi har även knäkten som är riktad in mot den här vinden. Eller vindengarderob. Vet du vad jag ska kalla det till? Jag vet, alltså det är skrubben. Det är ju vind ovanför. Ja. Eller, vad ska man säga? Jag vet inte heller. Garderoben. Garderoben, men hur som. Den får vara. Så vi har ju knäckten. Om någonting ställer sig så kommer det mappa upp. Och jag ser det faktiskt härifrån också. Och vi kommer fånga det på övervaket i så fall. Mm. Så ni barn som eventuellt finns här, kan ni ställa er framför den här? I dörröppningen, kom ut till oss. Eller den här pappan här. Du verkar inte vara så snäll mot de här barnen. Ni måste stänga in dem här i skrubben. Så det som finns här i huset. Gör ljud, kommunicera, prata med oss. Gör ett högt ljud, vad du vill. Har du så mycket kraft att du kan stänga den här dörren som är precis framför oss. Eller knuffa ner den där badbollen som du gjort innan. Grönt. Grönt. Tack. Du som precis var där och tryckte på ja där för att du skulle kunna knuffa ner den där. Kan du göra det? Har du så mycket kraft att du kan knuffa ner den här bollen framför oss nu? Och kan du göra det nu? Det går som inte riktigt här. Det går lite i vågor där. Det är som att det börjar lite. Det känns lite barnaktigt. Det här känns inte som en vuxen person som är här nu. Nej. Det leker lite med oss. Den är bakom Johan ibland. Den var nu lite snabbt på den där. Pulserar lite på nallen. Det är nästan man ska rikta frågorna dit mot det videobordet för att se om vi kan få svar där om energier är kvar där borta. Ska vi sitta här och ska vi flytta på oss? Nej, vi sitter kvar där. Så de energierna som är bundna till det där brädet. Finns ni kvar här? Det låter som en unge pratar. Hör inte ni det? Nej. Hör det hela tiden. Varför hör jag det? Vad säger den då? Det är som att de pratar på distans. Jättelångt ifrån sig. Jag hör en ton. Det är jätteljus röst.
Kan ni prata högre om det är barn som är här? Nu hörde jag. Men det är väldigt långt bort. Ja. Det är som att det är antingen utanför precis eller jag fattar inte. Jag är inte ute, men det känns som att det är... Det känns som att det är i huset, men det känns som att det inte är precis här. Det är som att någon pratar, men jag hör inte var det kommer ifrån. Det här bridgerboardet som ligger på bordet. Finns det energier som är bundna till det? Ska vi testa kodboxen? Ja, det var det. Elias? Eller någon av barnen? Kan ni komma mot det här bruset som jag har här? De sitter i den här stolen. Ingenting på... Vi får röra oss lite grann. Här. Direkt en unge som sa här. Okej. Kan du säga ditt namn? Är det du som heter Elias? Lyser du bakom Johan igen? Ja, vad var det som blinkade? Blinkar någonting. Du fick röra sig där. Jag fick röra sig bakom Johan. Var det där du är, Elias? Det är här borta hela tiden. Ja. Och blått också, kallt. Ears, öron. Did. Gjorde någonting. Gjorde du det där precis? Kan du göra det en gång till? Kan du ställa dig på andra sidan om den där? Stanna där. Stanna där. Sa det till mig. Jag var på väg mot garderoben. Det där var auktoritet i det där. Hörde du det? Ja. Sa till. Stanna där. Stanna där. Eller säger han till Elias att du gör det? Ja, kanske att han vill att barnen ska stanna där. Ja. Att den inte ska komma ut. Jag kommer gå fram här ändå. Vad kommer hända om jag går fram? Jag kommer gå fram här. Du får ställ dig in. Jag stänger av filmen. Ställ dig in i garderoben. Och du kommer över bollen utan han är. Men Niklas inne med det där. Elias, kan du knuffa ut den här bollen då? Stäng igen den här dörren. Inget. Så jag känner igen en annan Elias, alltså. Jag måste bara kolla grejer. Alltså, ja. Hette han någonting med Elias? Det här flickebarnet. Nej. Ska vi göra så här? Vi tar en liten break. Ja. Vi går ner. Ja. Vad händer nu? Okej. Vem har vi där? Här är Elias som är där inne. Det var efter jag var. Adam tycker jag, det är en till namn. Varför du var det som att du gjorde något där inne. Kan du backa undan en gång? Nu blir det så här kallt igen. Är det barnen? Kan du backa undan en gång helt? Not. Inte säger du nu. Okej. Okej. Om du är där inne då så kan du kommunicera med oss här. Knuffa ut den där bollen. Den ska ju inte vara där. Den smäller det. Nej, det är jag. Alltså det känns som att det är i nacken eller någonting. Om du flyttar lite grann Torre för att se om uppmappningen får knäcka. Du har ju en uppmappning här också. Är det det? Ja, det är därför. Det är uppmappning. Ja, försvann den. Vi hade en precis vid tavlan. Är det barnen som är här? Okej.
Nära ser ni. Walter, kom igen. Det är lite lustigt. Ska vi göra så här då stänger vi av och ska förklara lite grann det här med Walter också. Ska vi stänga av så länge för att komma tillbaka snart? Det är så att vi har ju varit uppe i Borgvattnet en vecka, jag och Johan. Ja. Vi har haft kontakt med Walter nästan varje dag. Han har dykt upp på Kinecten och hela tiden i Borgvattnet. Du såg ju någon på Kinecten innan här. Ja. Och det är det som är så häftigt. Vi körde den här under hela veckan. Vi fick uppmappning på honom. Men en dag, fredag. Nej, Lördag. Lördag var det. Då var han inte med någon. Men nu kommer han igenom igen. Nu är han här. Så jag vet inte om Walter har följt med oss. Då är han inte med. Ska vi testa en gång till då? Med tanke på vad som hände i söndags när du körde The Portal. Så gick ju, det var ju Walters namn fick du ju också igenom innan du stängde av den ju. Ja. Så jag tror Walter går bredvid oss. Och Walter kommer definitivt gilla att vara här bland de här barnen. Vi provar då. Vi provar igen. Sätt igång PBN. Jag kollar på om det blir uppmappning. Nu vet du hur det fungerar. När du kalibrerar den en gång. Hjälp, säger den nu. Walter, har du följt med från Borgvattnet? Var det du som knackade i golvet? Nej, men det lät som att det kom underifrån. Var fan kom det ifrån? Hjälp, sa jag. Walter, är du kvar? Vi skulle ju precis bryta och gå ner. Ja. Ta och dricka lite vatten. Vi ska göra det Jag så stängt länge av då. fluxan och allting färdigt. Ja. Vi gör det då så länge då. Ja. Tony, vi har ju pausat lite grann. Vi drack lite grann medan det så står vi och tittar på övervakningen. Det som händer är ganska sjukt. Det ser ut som det dyker upp en dimma framför kameran utomhus. Men det ser också ut som att det står någon där. Ja. Så jag har försökt återskapa det. Så jag tog en bild på dig och försöka lägga det vad vi tror att det var. För det ser ut som en person som står. Men såg det ut som så det såg ut menar du? Ja, ungefär. För den här dimman har inte kommit tillbaka. Det var ju precis då det skedde. Och som att det kom upp någonting till vänster i bild då. Ja. Men det är jättesvårt att säga, det kan vara reflektion också, men det är sammanhanget. Dimman dyker upp, det ser ut som någon som står där ute. Jag har inte sett det efter, det har inte dykt upp efter det heller. Så det här är ju, jag vet inte, helt galet. Men jag tror så här, om det är energi som går runt huset också, så väntar de bara för att komma in. Och det jag tycker vi ska göra nu, jag ska gå upp, jag har satt i ordning till Portal där uppe. Vi ska försöka kommunicera med det. Och så ser vi också om Walter med oss. Just det. Jag menar, vi har ändå fått hans namn igenom här. Ja. Här ser vi fortfarande, det är fortfarande kallt. Vi har inte haft någon rörelse, men vi kommer snart gå igenom det här nu. Det var lite längre sidan här. Men jag tänker på bollen, ska vi låta den vara kvar på den här muggen? Nej, det är så vi gör. Vi tar bort den. Helt? Och sätter per. Vänta. Hör du inte det knackningar? Nej. Dunk, dunk, dunk. Kan du knacka en gång till? Nu hörde jag det. Ja, det kommer knackning där bakom Johan. Alltså det där var ju en mansröst på. Hörde ni det? Ja, jag hörde det med. Är det mannen som är... Det är inte fullt. Jag måste sätta ut fluxen och så vi ser vad vi får svar. Jag lägger något i hållet. Jag lägger här. Jag hör det hela tiden. Jag hör det. Hör du inte något som att de... Kan du säga det här en gång till? Så ljudet bakom Johan. Men vad är det här för... Är det något som... Det börjar pulsera. Är det någon som är här? Kan du göra det ljudet en gång till?
Nu hör vi inte det. Nej, tyst. Jag tycker vi ska ta bort den och sätta periscope och se om det är någonting som är där inne. Precis, det är periscopen bara. Jag tycker det. Okay. Så om det är någon där inne, ställ er precis i dörröppningen där nu. Aktivera PMR också. Och The Portal, ni som inte vet vad det här är för någonting, det är ju ett nytt sätt att kommunicera där man sätter samman en Spirit Box och en Ghost Box in i vad vi kallar The Portal. Och det som blir här är att de två ihop gör dels får man inte riktigt det här bruset. Jag tar bort en del av det. Men även det att vi har ju fått rätt så häftiga ord som kommer igenom. Senast var ju i Borgvattnet då. Ja, det är en kvinna som skriker väldigt högt. Det jag gör nu är att jag startar spiritboxen, jag sätter den på sweep rate på 200. Jag startar upp ghostboxen här också. Men jag fattar inte vad det där. Det är som någon sån här. Efter vi såg den här skuggan där ute, vi såg någon som såg ut som någon stod där. Så började det pulsera hela huset. Det kommer jag nu sätta här och så startar jag volymen på ghostboxen också. Så nu ligger de här och skickar då signal in i den här. Jag lät ju vara den här. Nu? Grön. Ja, där borta. Bra, för vi kommer starta den här nu. Uff, det är så kallt igen. Jag vet inte om ni känner igen den kylan som kommer. Ja. Det är så iskallt. Jag har ingen bra magkänsla när du ska starta den nu alltså. Nej. Men vi gör det. Nu har jag sammanlänkat de här två. Sen kommer jag sätta händerna på de här också. Såg du det där? Nej. Det var ett ljus där inne och så blev det innan så det som att någon tittade ut på oss och så gick vi rakt in där. Det är någon som är... Kvinna här. Kan du säga ditt namn? Är pappan kvar här? Du som stängde in dina barn här på vinden. Är ni barn kvar här? Och vi gör så här, jag stoppar spiritboxen och nu kör vi bara ghostboxen då. Använd det här bruset. Rörde du mig? Skojar du eller? Johan har kameran. Undrar om det En man. var någon som tog mig i tröjan. Jag trodde du ville ändå som att du gjorde så här. Var det mot dig eller från dig? Baksidan där. Tappade mot dig? Ja. Var det du som rörde vid mig? Grönt. Ja. Grönt. På båda! Kolla! Båda har grönt. Båda Johan. Shit, det har aldrig hänt innan. Det var, jag kände det. Var det du som rörde som båda? Vi måste kolla vem det är som är här då. Ja. Kör igång den igen. Ja. Vem är det här? Det kom samtidigt. Ja. Jävlar, vart kom den där kallluften ifrån? Kände du det? Det är en man. Är det pappan som är här? Det är någon som rör mig hela tiden. Rör mig här. Är det pappan som är här? Säg ditt namn i så fall. Jag räcker att sätta armen så. 2 stycken ja och sen ja. Men... Vad vill du hälsa oss? Om man bränt häxor på den här platsen.
Du, periskopen. Man har bränt häxor här. Okej. Om vi har någon form av häxa eller häxor med, kan du komma mot oss? Kom ut därifrån och kom ut. Kom, ja. Vi ser inte dig, vi ser mig. Ja. Men det var en liten unge som sa. Står du framför oss nu? På väg runt. Så hörde du vad de sa? Hitta mig. Hitta dig? En liten tjej som sa, hitta mig. Jag kommer mot dig. Nej. Ja, vadå? Ja då. Det är en man som var det. Jag kommer in hit. Det var smälla nerifrån. Nerifrån? Ja, bom, bom, bom. Ska vi kolla? Eller? Ja, Hello, welcome. eller gå ner där, jag sitter kvar. Antingen från väggen ner eller utifrån. Ska vi kolla in här va? Ställa oss här. Så vi kan få en ljud och vilda. Kan du göra den där bankningen igen? Kan du banka en gång till här? Inga ljud nu. Vi måste byta batterier då nu. Okej. Ja, vi hittar ingenting här nere. Jag kollar på övervaket. Du är Niklas själv där uppe på andra våningen. Vi fick inte de här bankningarna nu igen, men jag tänker vi går väl upp en gång till då. Ja. Får vi se om vi kan fortsätta med porten där. Jävla tydligt så här. Jag tror kameran har fått med om inte den här porten tog ut ljudet så ligger det. Jag provar att köra en obvious samtidigt och kör den också då. Så nu kör vi 3 kommunikationer plus de här. Men det där blir jäkligt intressant att ändå samtidigt gav utslag. Och de är ändå, vad är det, 3 meter emellan då. Men det märker du sen hur det bara... Ja, det går riktigt i vågor, men det är lite typiskt. Så har det varit flera gånger här framme går också. Att det går verkligen i vågor. Det går upp, laddas och så blir det lugnt och så går det ner. Den där mannen som har stängt in barn. Hittar du? Hittar du? Kvinnan där. Hittar du? Jag är här. Closet. Jag är här. Hittar du? Ska jag gå in? Jag kommer in till dig nu. Prata om kroppen. Jävlar. Ja. Jesus Christ. Bra va? Ja, det hoppas jag. För jag såg, jag hörde bara det. Det var hela stolen där. Scratch. Scratch. Kommer du riva mig om jag går in här? Då står jag här nu med dig. Ovanpå. Ovanför. Är du här uppe? Om du är här uppe, rör mig i så fall. Vem har vi här? Below, under. Ska vi skifta lite? Prova du ställa här inne. Ja. Shit. Jag kan inte stå still här, det bara snurrar. Snurrar det? Ja, fan, det är som ett hela rum. Är det du som påverkar det här? Vem är du? Hej.
En dam, en tjej. Jag måste hålla i mig. Det är bara gungar. Kan du knuffa där inne? Akta dig. Akta, rätt som att du sa det. Haha, skratta igen. Barn, som jag sa. Om det är barn bakom Niklas där. Det är de som håller på med mig. Ja. Jag känner det. Jag kan ju fan inte stå still. Barnen som är där inne nu bakom Niklas. Kan ni stänga dörren? Nej, jag måste gå ut. Alltså, det snarare ju något helskott. Du ser full ut. Jag kan inte stå still. Nej, jag ser det. Du ser jättegungig ut. Du säger att beacon. Va? Beacon säger de här när jag börjar säga att det är det. Det är som ett... Vad heter det? Vad är beacon? När det, allting dras till det. Som ett litet ljus i mörkret. Jesus Christ. Jag ser en afraid. När jag går ut. Vad sa du? Sa den afraid. Afraid. Att jag är rädd. Men jag är inte rädd, det är bara att jag kan inte stå still där inne. Ta en stol och sätt dig in, Nicke då. No, säger den då. Jag ska skicka in Johan, ska du gå in då? Jag sätter in en stol så ska jag sätta mig in då. Okej, då gör vi så här då. Vi har tagit bort PNB:n, vi har tagit bort rörelsedetektorn. Och periskopen. Och periskopen, precis. Johan, du får gå in och sätta dig själv där inne. För vi tänker om de här barnen finns där så kanske de vill kommunicera med dig. Det var så vi spelade in de här rösterna sist, att det var väldigt, väldigt tyst. Och du kommer sitta med hörlurar på så du kommer höra allt om du kommer igenom. De här barnen brukar vara antingen nedanför precis där du kommer sitta på den här stolen som vi har ställt in. Många har också sett dem uppe på balken och tittar ner på en. Och den sa ju innan här också above. Ja. Ovanför. Så... Kan vi inte sätta en periskop på kistan bara så jag har någonting som... Om de är där. PRP får du. Får en PRP? Ja. Yes. Kan du stänga dörren nu? Ja. Jag kommer haspa för er också. Du kommer inte ut. Ja, jag kör. Jag bara sparkar in dörren eller någonting. Och kör. Om jag har någon med mig här inne i garderoben, kom ner här och ta i metallpinnen på kistan. Extremt kallt här inne. Det är här uppe på balkarna som sägs att barnen ska vara och leka. Den här clownen med brukar vända på sig här i garderoben. Nej, ingenting som hörs. Vad jag hör i alla fall. Vi får se om det kanske blir någonting när vi lyssnar igenom detta sen. Men jag har inte hört någonting i alla fall. Okej, Johan, nu är du själv där inne. Ja. Och du ska stänga dörren nu. Nej. Nu får du grönt på. Ja. Grönt, ja. Grönt. Vänd dig åt det. Står det? Ställer frågan grönt. Okej, då gör vi det. Då stänger vi in Johan här. Haspat. Nu har du Johan där inne. Nu sitter Johan där, så rör vi han så han får känna när ni rör vi han.
De barnen som vi har spelat in rösterna på. Viska era namn till Johan, han sitter där inne, så vet vi vem ni är. Och vad det? Vad? Någon visslade. Visslade du, Johan? Nej, Hörde du någon vissling där inne? nej, ingenting här inne. Jag hörde det jättetydligt. Kan du göra det en gång till? Okej, ska vi släppa ut honom därifrån? Det är ingen god känsla inne här. Kan det inte? Kallt som tusen, vi bara kallar det. Slå igång PVP. Eller Va? reste du för fort? Eller? Nej, ingen aning. Det är ju väldigt svajigt. Ja. Och du ser väldigt märkligt ut i ögonen, ska jag säga. Oh. Hur känns det? Jag vet inte riktigt. Herregud. Kolla mot kameran en gång och se. Dina ögon såg jättemärkliga ut. Här är ingen god känsla inne på den vinden, kan jag säga. Okej. Men vad säger ni? Ska vi gå ner till likrummet och testa kommunicera där också? Ja, Kan vi göra. Vi tar med portal. Yes, Vi kör den här nere. det gör vi. Vi drar igång utrustningen uppe innan vi lämnar också. Ja. Då är vi nere på bottenvåningen nu. Jag tänker vi ska köra en portal-session här också då. Ja. Alltså vi har ju testat det mesta här runt omkring nu. Vi har suttit och lyssnat, vi har testat att kommunicera. Det är lite stiltje. Det kommer och går hela tiden. Och det är rätt häftigt. Men vi ska se här nere, vad har vi för någonting som rör sig här nere? För jag tänkte så här, i värsta fall, det är att vi bara lämnar på alltså inte övervakning, alltså vi övervakar ljudet här inne. Ja, att vi sätter en diktafon upp där vi fångade bara rösterna förra gången. Precis. Så kommer vi bara lämna det huset. Ja. Och se om det accelererar, att de pratar med varandra eller något sånt där. För det är det som är lite målet här. Kan vi dokumentera det? Kan vi nysta det där? Och vi har nystat lite grann och det vi har kommit fram till egentligen också så här. Är Walter med oss? Ja. Jag vet inte. Jag kanske får bara med det. Ja. Och det är det jag bara funderar. Hur funkar det? Är han nu med oss här? Kommer han komma genomgång på alla utredningar nu? Det vet jag inte. Nej. Men ska vi köra en avslutande portal-session här? Ja. Och sen går vi upp och sätter diktafonen. Och vi sätter också den här badbollen, tycker jag, på den här listan. Ja. Och sen så lämnar vi. Ja. Så får vi se om dels badbollen åker. Ja. För vi kan lämna en kamera som filmar det där. Ja. Kan vi. Och så har vi diktafonen som är igång hela tiden. Och se om vi kan återskapa det som vi fångade för 6 år sedan. Nej, vi kör på det. Vi kör på den här då. Och vi har fortfarande grejer. PRP är igång här. Vi har flux här och obvious här. Vi ställer fluxen någonstans. Fluxen sätter jag borta. Vi sätter oss här bara då. Yes. Där kan jag ha obviousen igång också. No. Kort. Fast säger jag. Cursed. Är det någon barn med oss här? Rum, så här. Ljud, spel här någonstans. Vi vill prata med mannen som är precis under oss nu. Det är här stråket här. Ja, just det. Kan vi få in den här mannen som sägs vara elak, demonisk, allting som det finns här nu. Men det är den här mannen som består av väldigt mycket ond energi. Kan du komma hit och säga ditt namn? Vi spelar också bara ett instrument igång nu.
kör vi igång. Den mannen, är du kvar här? Någonting. Finns det några kvinnor kvar här nere? Jag sätter min hand på den här nu. Använd mig för att kunna kommunicera nu. Kommer. Jag tar vi ner dem inte. Ja. Vi får inte igenom så himla mycket där. Nej, det är väldigt lågt. Nu har vi kört The Portal, vi har kört med Spiritbox, vi har kört Ghostbox. Vi sa att vi går upp och kör lite Spiritbox i hörlurar. Vi tar också och testar med Ghostboxen i öronen. Jag har ju aldrig kört med den heller. Just det. Så här kan vara intressant att se hur vi får igenom. Ja, men med diktafonen också för natten sen. Den kommer då ligga och spela in hela natten samtidigt som övervakningen är igång här. Så får vi väl se om nu bollen till exempel. Vi sätter den på tröskeln igen som det var. Vi återskapar allting som vi hade. Ja, då gör vi förutsättningar precis som det var när vi var här för 6 år sedan. Ja. Och får vi igenom någonting annat, tänk om det kommer igenom några andra ord den här gången. Ja, vi vet inte. Ja, vi får testa. Ja, vi gör det. Vi går upp och provar det här då. Yes. Så vi tar bort alla de här grejerna som ligger nu. För vi kommer röra oss på den här våningen. Niklas ska köra den här Ghostbox-sektionen med hörlurar. Så vi inte snubblar på de här grejerna. Här kör vi nu. Vi tar Ghostboxen. Jag har på matad här. Det som ni hör. Det här. Där kom något igenom direkt också. Nu missar jag det. Men det är det ljud jag kommer ha. Jag kommer stå med ryggen mot det också. Så får ni ställa frågor då. Ja. Vi kör. Vem har vi här? Kan du säga ditt namn? De här barnen som är här, kan du säga vad ni heter? Ni vet mig. Eller ni... Damen. Ni vet vem jag är, damen. Och så sjöng hon till mig. Hon skrek någonting. Är Walter med oss från Borgvattnet här? Du är fast i det här huset. Ja, jag tyckte jag såg någon som låg över sängen. Låg här? Ja. Jag var tvungen att kolla 2 gånger extra. Jag trodde det var en docka som var här för i sängen. Jaha. Shit. Wow. Det var en man som låg där. En man? Gammal man. Väldigt indragen haka. Och svart kostym hade. Ja, får jag höra här. Det låter som en som har dött typ. Jag trodde det var en skyltdocka i det. Jag kommer inte ihåg att det är därför jag kollade så här 2 gånger. Bara. Jag ska lyssna. Låg det en man där? Med kostym. Still. Vi står still här. Vad heter du i så fall? Du som låg där nyss. Säg ditt namn till oss. Vad gör de? Vad gör de? Vi är här för att vi vill prata med dig. Kommunicera. Står du i trappen? Jag provar en till sist här inne. Ja. Det kommer inte igenom mycket. Men när jag gick över sängen var det en man som sa still. De barn som vi har fångat, de här rösterna som spelades in. Är ni fast här i huset? Hallå, sa en man. Kom ut där i garderoben eller från vinden. David. David, sa han. Okej, David. Kan du ställa dig jämte Niklas där? Så, nej, det var någon som sa Walter också. Va? Walter kommer igenom er. Jag tycker det är så jävla synd. Upp, sa de. Undrar varför de sa det när jag sa så. Jag tycker inte det är så synd.
Kan du stänga den här dörren då? Ja. Men där var det någon som sa väldigt viktigt att det är vi. Inte bara Walter, vi. 9 stycken, okej. Jävla rys jag var. Stäng dörren. Ni barn som är där, kan ni stänga dörren? Tror jag bryter den där. Ska vi göra så då? Att vi lämnar diktafonen. Vi sätter bara bollen på tröskeln här. Och se om det kan. Vi kan återskapa det som hände flera år. Ja, vi sätter det. Enda skillnaden vi har här nu för att vi har en exakt likadan badboll. En vit, röd, gul och tror jag den var. Det enda som är skillnad är ljudupptagningen. Ja, just det. Nu vill vi ha det mer crisp, vi vill ha det bättre. Så vi lägger den här korsmickade mikrofonen här. Som kommer att vara riktad åt det här hållet då. Ja. Det jag funderar på det är om vi ska ha en rörelsedetektor här inne. Vad tycker du om det? Vi sätter det också. Vi hämtar en sån. Ja. Då har vi gjort så här nu. Diktafon som vi hade i vårat första gång vi var här, 2015. Och bollen står på tröskeln och ni ser det. Så det här kommer få vara, plus övervakningen där borta. Bakom här så kommer det här fånga det. Som är bara bonus. Och inne i garderoben som sagt är det ju en rörelsesensor. En rörelsedeckare. Och låter den så är det bling blong, hello, welcome. Första smällen ringer så. Efter genomförd utredning så lämnar vi kvar övervakningskamerorna samt ljudupptagningen i hopp om att återskapa samma förutsättningar som vi hade 2015 när vi lyckades spela in EVP-barnrösterna. Trots sjukdom på 2 av 3 personer och efter en veckas långt event i Borgvattnet med sena nätter och lite sömn så fanns det ingen återvändo när vi fick chansen att trots kort framförhållning att utreda Frammegården igen. Detta hus som vi varit i tidigare och som vi alltid fått med många frågetecken när vi lämnat. Målet för denna utredning var att försöka dokumentera barnrösterna som vi spelade in strax efter 03.00 2015. Röster som fortfarande ger oss rysningar när man lyssnar på dem. Tyvärr fick vi inga tydliga barnröster denna gång, men vi lyckades dokumentera steg inne i huset när ingen var där. Ungefär i samma tidsram som vi lyckades spela in stegen 2015, precis innan barnrösterna kom. Det som också blev tydligt är att vi fick igen Walter via Ovliusen. En pojke som enligt många medium av någon anledning är i Borgvattnets prästgård. Vem denna Walter är vet vi inte än. Men det verkar som om Walter följt med Niklas och Johan som precis kommit från Borgvattnet. Vi fick även in namnen Elias och David. Vi ska försöka ta reda på vilka dessa personer är. Det som också är intressant är att Niklas gång på gång hör barnröster trots att ingen annan hör det.
Han får också en beröring på armen utanför vinden där barnen sägs ha blivit instängda. Vad är det med Frammegården som får framförallt barn att framträda? Är huset en plats där yngre energier har lättare att komma igenom? Eller är det något annat i huset som utger sig från att vara barn, men som i själva verket är någonting mycket, mycket mörkare?